invigningen av NIMBY, Not In My Backyard, som öppnar idag. Och NIMBY handlar om delningsekonomi och är ett projekt inom Sharing Cities. Och vi har i Sverige 4 olika testbäddar i Sharing Cities, de största städerna i Sverige. Och i Malmö så är det Segel Park som är testbädden. Och en testbädd betyder att man tittar på virtuella och fysiska nya innovationer och lösningar inom just delningsekonomi för att helt enkelt titta nya tankar och idéer kring bostadsbyggande och hur man kan skapa ett hållbart samhälle. Så projektledaren för Segel Park är Oskar Pellin som driver hela det området och testbädden. Han står här bakom. Och det är då miljöförvaltningen i spetsen. Så Form Design Centers arbete i hela Sharing Cities har varit att hitta ett spännande och lite annorlunda sätt att kommunicera delningsekonomi och göra det tillgängligt för en lite bredare målgrupp. Och vi har riktat oss mot allmänheten i stort. Så om ni inte redan har gått ut och tittat så gör det när vi är färdiga här. Så vi har tittat på i utställningen på vilka möjligheter delningsekonomi har, men vi tittar också med ett litet kritiskt öga på vilka eventuella mer negativa aspekter det kan ha. Så ansvariga, nu ska vi säga här, för utställningsdesignen och hela konceptet är Andreas och Label. Så ni får jättegärna komma fram här. Stort tack. Superbra jobbat. Och Christian är lite skyggare av sig så han håller sig där. Men han är lätt att se för han är väldigt lång. Där är han. Då. Tack så jättemycket. Tack. Så för Form Design Center så är det väldigt viktigt att vara en del av diskussionen för, alltså inom samhällsutveckling och samhällsbyggande och som jag sagt många gånger fått skapa ett mer hållbart liv. Och vi arbetar även idag med ett annat projekt inom det som heter Sustain Nordic där vi har gett ut en bok precis som heter The Nordic Report 01 eller 1 som finns uppe i shoppen om man vill titta närmare på den. Så vi är övertygade om att kulturen har en extremt viktig roll inom hållbarhet. Och vi menar att det räcker inte att bara visa på negativa exempel och domedagskommunicera och prata om hur illa allting är och att vi är på väg nedåt. Utan vi menar att det behövs engagemang och vi måste också hitta olika uttryck och format som berör oss lite mer i hjärtat och som väcker känslorna till liv. Så för att göra detta idag så har vi bjudit in en speciell person som vi tycker gör detta väldigt bra. Så låt mig presentera Thomas Öberg!